Ja, här ska jag visa hur man stabiliserar ett filmklipp i Blender. Så att, så här ser filmklippet så. Ut. Spela en ljud bara. Så, nu är det fritt fram. Mm. En, två, tre. Som ni ser så, även fast jag hade stabilisering när jag filmade med min mobil, så är det ändå att det är lite skakigt, så att vi ska ta in det, ska stabilisera det i Blender. Då finns där motion tracking. Öppnar vi. Så har vi filmklippet här. Och där är hela längden på det. Jag tror härifrån ska vi börja. Här 250 stämmer inte. Ja, då ska jag ta in det här i video editing. Så går vi till början. Så tar vi in den här också. Desktop. Så då ser vi, det är både ljudspår och här är ljudspåret då, kan visa det. Och här är filmklippet, så kan vi också visa, tror jag. Så att, ja. Just det, så då vet vi att då kan vi välja så här range, så att vi, då får vi alla frames här till slutet, och det är 1960 frames. Går vi tillbaka i motion capture, det är samma frames här också då. Men då tror jag att det börjar här vid, låten börjar inte förrän, kan gå tillbaks här, där börjar låten, vi ser på ljudspåret. Vi kan höja lite volymen här på just det, volymen här. Då kan ni se att det blir lite rött på vissa ställen, så att vi ska hålla oss här. Det blir bra. Och då vet vi att vi ska börja stabilisera kanske härifrån. Och det är frame 176. Sen så försöker vi se vad vi har de här punkter som finns med över resterande av klippet. Härifrån till slutet då. Då ska vi se. Då ser vi. Och helst ska man ha minst tre. Och sen ska vara så långt ifrån varandra som möjligt. Alltså, som i form av en triangel ungefär. Så då kan du se att den här stolfoten, resväskan och kanske någon punkt här som är fast under hela. Så går vi tillbaka till 176. Under 8. Där var vi. Nej, det var lite senare. Jag tror vi går tillbaka och ser. Vi kan välja att visa det här, inte som sekunder, men som frames också då. Då ser vi 187 är vi på där. Ja, det var rätt här också. Då ska vi sätta några punkter här. Och då ska vi sätta en. Då sätter vi en här. Där. Vid stolen. Och här skalar man då. Men jag tror att någonting sånt. Så sätter vi en annan här i resväskan. Där. Ska vi sätta någon här. Där. Så. Okej. Okay. Då finns en knapp här som heter Solve. Där. Och då ska vi track.
Ja, just det. Här har vi knapparna. Då väljer vi de här tre. Den, den och den. Så gör vi att den ska solva resterande framåt. Så får vi se vad som händer. Ja, som ni såg så verkar det ganska okej, men här tappar den bort sig vid något tillfälle. Kan man se, kanske man kan se här, just det här. Där tar det slut liksom, för att benet kommer i vägen. Så att, då får vi ta liksom där. Ja, vi får gå fram ett frame och sen så får vi välja den igen då. Nej, det gick inte. Så, och gå framåt. Nej. Okej, nu funkar det. Som vi ser här så har vi de tre klipporna. Så att det, då följer den följer liksom så. Och nu ska vi se stabilization 2D. Och vi ska ha rotationer. För att, scale är om vi skulle röra oss framåt också med kameran. Men här står kameran i alla fall. Den skakar i X och Y men inte i Z. Om man säger så. Så då är det rotation. Då tar vi in. Där. Och sen ska jag ta in alla. Den, den och den. Så. Och där också. Och sen så finns det någonting som heter. Just det här ska vi välja. Ska vi se en annan grej. Det är att skalan på ljudet här är 28, 16, 15, 84. Så då har vi liksom skalan här. Och eftersom den roterar. Nu ska vi se här. Nu ska vi. Show stable. Så som vi ser så att i och med att den måste stabilisera sig så försvinner delar ur bilden. Så. Och då finns någonting som heter autoscale. Så du ser att det här är den är lite roterad, den är skalan. Men vi vill egentligen fokusera på själva dragspelet. Så det jag ska göra är just det. Jag ska, här är rotationen. Nej, just det. Jag tycker, ja just det, här kan vi göra. Här kan vi förflytta oss i den ledden. Och här har vi skalningen. Och så ska vi, om vi tycker, här har vi rotationen precis. Här om vi tycker att, kan vi sätta en rotation för den. Flytta oss neråt. Och så ska jag lite till där. Kanske. Jag tittar på hela klippet för att se att det ser bra ut. Som ni ser har, ja, det funkar. Här är hela bilden och det här är den delen av bilden jag har valt att fokusera på. Det ska kanske upp lite grann tycker jag. Och för att göra små rörelser så kan man ha en shift. Så blir det liksom, då blir det lite finare rörelser så. Jag vill mest veta vilka tangenter man ska klicka här på diskanten och basen. Så om vi ser på hela klippet så ser det bra ut här. Så att jag tycker vi kan köra på det här. Och här hade vi 100, vad hade vi? 187.
just det. Jo, 187 var jag på. Så. Sen för att rendera det här klippet så behöver vi göra det i compositing. Och då har vi så tar vi in det här. Och sen så tar vi in ett klipp här. Klipp, vänta. Så tar vi det här vi har stabiliserat. Tar vi det här också. Och sen ska vi visa det också. Då är vi. Så. Och då ser vi det här lite stort. Då ska vi zooma ut med V. Så. Och då ser vi att det är de här klippen här. Den är lite seg att uppdatera, men det händer så mycket. Då är det viktigt att vi har här under kameran color management så att vi har standard här och inte någon typ av någonting som förändrar färgerna. Det är bra att ha så. Och sen så ska vi välja 24 frame per second här. Jag tror att den kommer skala bilden så att vi ska ta ner den lite grann här. Eftersom vi tittar på motion, du ser att där är originalrutan så här stor, så att det ska jag tänka mig att hälften av upplösningen ska nog bli bra. Eller så kan man välja sin standardformat här som HDTV. Där. Det är inte så. Det brukar inte. Ja, men här, det ändras ändå, okej. Den här är väl en ganska vanlig 1920-1080. Ja, det blir jättebra. Då går vi tillbaka till compositing här. Och sen ska jag kanske färgkorrigera det. Och sen så tar vi color adjust. Det var inte det jag tänkte på. Ja, precis där. Och det här är hue saturation value. Så att om jag tycker att det är lite för rött eller gult, då är det på hue. Och om jag drar upp de röda här så kommer den förändra och gå igenom hela skalan. Så att om jag vill ha de röda mera gult, då ska jag dra upp den här delen. Så här. Och här gör jag de gula mera gröna. Men det kanske inte riktigt är vad man vill ha. Det blir så lite konstigt ut. Jag tyckte det var lite gul stick. Och här är saturation. Kan jag välja att i de gula, att i de röda ska inte vara så mycket mättnad. Så det kanske blir så här. Och values, det är ljusheten. Och då kan jag välja att i de gula ska det vara ljusare. Då går man upp så här. Det kan inte hända någonting. Jo, det händer någonting. Men någonting sånt där kanske tycker jag. Är lite för mycket rött här. Då är vi på saturation. Ta ner det röda tycker jag. I kanske det gula här. Ja. Något sånt där. Ja, precis. Jag tror det blir nog bra. Så då renderar vi de här frames här och jag ska bara ta ett vanligt format som just där har vi den där. Och sen PNG och vi behöver ingen alfa så det här räcker. Nej.
tror jag ska spara den här så kanske det blir lättare att hitta den automatiskt. Då lägger jag den på desktop. Så, den här är lättare att hitta då. Nej, där ska jag vara. Accept. Ja, precis. Där. PNG och 8 bitar. Det blir jättebra. Då renderar den här. Då har jag satt framesen här. Och då renderar vi. Ja, en annan viktig grej. Det är postprocessing här. Att de här ska vara iklickta. I alla fall den här. Compositing ska vara iklickta. För att då tar den med de här förändringarna jag gjort. Ja, just det. Och den sista grejen. Den här var också viktig att få med. Så, nu blir det bra. Så, nu är renderingen klar. Vi ska se. Ja, där har vi alla filerna här. 1700. Ja, det ser bra ut. Och vi kan gå tillbaks hit. Och för att matcha ljudet med filmklippet så... Vi klickar på den här för att den ska snappa mot tidslinjen här. Och det här är för att klippa själva. Så då snappar vi hit. Sen så tänkte jag, kan man ha fler olika scener? Vi kan kalla det här för stub. Och sen så tar vi en full copy och kallar den för klipp. Så, det betyder att vi kan ta in... de här bilderna vi har renderat här. Jag ska bara försäkra mig att det är rätt format här. 24 bilder per sekund. Ja. Så tar vi in dem. Image sequence. Så har vi alla bilderna här. Och sen ska vi sätta dit en övergång. Då tar vi vår färg här. Och jag vill gärna att den ska vara kanske en halv sekund. Då är det 12 frames. Då är det... Där. Time. Då ska det vara duration. Här ska det vara 12 frame. Ett halvt så. Och så sätter vi en transition cross. Ja, det blir bra. Och gör vi samma sak på slutet. Tar vi och kopierar den här. Duplicerar den. Vi kan klippa egentligen kanske där. Och sen så väljer vi allting och gör range to strips. Jag ska bara titta på sista frames. Ni ser att den är inte riktigt svart här. Så då kan vi flytta den här ett steg. Och kan vi då kolla. Ja, minus ett här. Sista frames. Ja, jag måste dra ut den här också. Nej, nu är den lite fel här. Just så här ska jag göra. Det är den här delen som ska flytta in. Minus ett där. Okej. Det blir bra. Så att nu är det bara att vi kan lägga text här om vi vill. Men vi renderar bara det här. Och då ska vi göra ett filmklipp av det här. Då har vi, tar vi inte PNG, tar vi den här. Och det ska stå på standard, det är bra. Det inte ändrar encoding mot ROSCA. Lossless good audio kan vi ta. Opus. Så. Det här är olika, det här är Apples format. Ah, det här är
som tar mer plats, som är komprimerat men icke förstörande. Opus, det är Vobis. Det är ungefär som Apples format. Och det hamnar under stabben. Vi ska inte lägga den där. Vi ska gå upp steg här. Där. Ja, men vi, här kan vi välja Matroska eller MPEG 4. Spelning. Vi kan välja MPEG 4 då. Bara. Det är samma format här. Bara att det är. Och sen så. Jo. När man går in här. Postprocessing så ser ni att det. Ska man välja in sequencer. Det här är kallat för sequencer. Så det är viktigt att den är kryssad. Men det vi kan göra. Att man kan rendera härifrån direkt. Här kan vi se också i sekunder. Show seconds. Så ser man tiden här. Det är, här är en minut. Om jag går ut till slutet då. En minut, 21 sekund och 10 frames. Så det är så den räknar. Och här kan man rendera bara sequence här. Istället för att gå in och dubbelkolla det här. Så kan man bara rendera här. Så.